Vi pressar ner ormen under vattenytan. Vi ställer oss med båda fötterna på ormen. Ta hjälp med stången om det är lurigt med balansen. Här håller vi balansen. Jättegärna att du får släppa botten en liten bit så att du håller det flytande. Om du vill utmana rörelsen så lyfter du ett ben. Fortfarande utan bottenkontakt. Skifta ben.